Tjena, tjena och kompare. Välkommen till lite mer Fortnite här på min kanal. Det är inte min video. Jo, det är min video också, men det är min kanal också. Idag så ska vi bara köra en random laddning här. Jag tänker bara att vi hoppar ur och hoppas på att vi landar på något bra ställe. Jag har inte markerat ut någonting och jag har ingen koll på kartan. Så det här kommer bli jätteintressant. Och nu har jag snart tappat rösten för jag pratar så jävla mycket. Okej. Nu ska vi försöka göra ett bra solo-game här på Fortnite. Och vi landar i Greasy Grow. En by som ligger lite avsides med en lekpark. En hamburgerrestaurang. Massa fina hus. Vi landar i Greasy Grow. Och hälften andra landar i Greasy Grow. Ingen annan landar i Greasy Grow. Är det ingen annan som har landat här? Det måste ju vara någon annan så. Jag kan ju inte räkna med att jag är helt ensam. Det är ju helt omöjligt så. Här inne har vi kista. Standard. Där. Okej, dra i oss lite sån här. Kan vi dra i oss två i alla fall? Ja då. Kan vi dra i oss tre? Kan vi inte göra, för det är max 50. Där har vi ammo. Let's take that. Och så ska vi slå. Bra att jag skjuter på golvet. Det lönar sig jättemycket. Okej, man kan skjuta sönder saker. Men det känns inte. Okej, där inne var det inte någon. Men det är en ammolåda, så den plockar vi. Let's pick it. Sen shotgun. Låt oss byta plats på de där två så vi har shotgunen lite mer till hands. Okej, de här tycker jag om mycket mer. Gör jag. De har lite mer skott och lite mer precision. Eller precision kanske de inte har mer, men de har mer skott i alla fall. Så man vinner på det här sättet. Man får mer övertag på det fronten. Helt okej start när det kommer till att hitta grejer. Jag hade velat ha typ en M16 så jag hade haft mer distans. Men okej. Jag överlever. Kan jag räkna ut om det är ännu mer här? Det verkar liksom inte ens vara någon annan som har landat i Greasy. Okej, här har vi. Let's pick it. Okej, inget superduper bra. Fick vi inte. Bygger oss upp här. Slå oss in i byggnaden. Smack. Låt oss ta oss in. Där inne fanns det ingen. Okej, de skjuter med sniper och grej. Det är här uppe. Okej. Tyckte jag hörde i alla fall. Japp, där är det. Låt oss ta den. Okej, smoke grenade, inget jag vill ha. Okej, det var inget speciellt bra i den här. Jag vet i alla fall att det är folk här i Greasy Grow, för det skjuts och smäller lite överallt. Så vi vet att vi inte är ensam i alla fall. Okej, här fick vi en tactical submachine gun. Är den bättre än den? I don't know. Vi tar den. Jag har ingen aning om vilken som är bäst faktiskt. Jag har inte så mycket koll på det här spelet överhuvudtaget, så jag kan inte säga vad som är bra och vad som är dåligt. Men det kan säkert ni prenumeranter som är jätteaktiva i det här spelet. Jag skulle tro det, majoriteten är aktiva i det här spelet förutom jag. Alltså, är det ingen annan här? Jo, där har vi en. Där hade vi en nisse. Hade vi en som sprang runt. Vill upp på vinden, för där uppe brukar det finnas såna här lådor. Så, men det gjorde det inte. Okej, det är någon som redan varit här. Där har vi en lite mer distans. Jag tycker inte om den här burstbussen. Jag föredrar faktiskt M16. Det här är väldigt dumt att sitta så här. Det är väldigt dumt att sitta så här. Det är bara en tidsfråga när jag kommer få skott i huvudet och dö. Det var dramatiskt. Ja, vi drar ner. Försöker hålla koll efter den här andra som var här. Jag har ju inga planer på att försöka dö tidigt i alla fall. Har jag inte. Inte för att någon brukar planera att dö tidigt, men alltså. Ni förstår vad jag menar.
Förstår vi. Nu kommer snart cirkeln börja röra sig och då måste vi också röra oss. Så då får vi se om det är någon som börjar springa emot. Ring härifrån. Om det inte bara är jag som är dum och börjar springa härifrån. Okej, där fick vi en bättre shotgun. Nej, inte bättre. Är det någon som vet att vi är här? Är det? Somebody knows we are here. Jag tror jag hörde någon steppa runt här i alla fall. Tror jag. Om det inte bara var inbildning. Vilket jag inte tror. Jag brukar inte inbilla mig sånt. Jag håller på att tappa hörluren. Smidigt att tappa hörluren liksom. Mitt i ett game. Bara, nej, nu droppar vi de här. Jag hörlurar till liksom. Ja, slår oss ut här. Det är ju trä, alltså. Byggmaterial, good for everyone. Okej, göm dig. Jag vill nog hellre bygga med... Är det någon i ryggen också eller? Nej, han är där uppe. Varför kastar jag en sån där för? Okej. Det där var ett väldigt fult game. Men det där var allt för den här videon. Om ni gillar det såg, för absolut inte glöm att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Så hörs nästa video. Men dess får det så sjukt jävla bra, så hörs vi. Tack och hej, lev på steg. Booyah!